Titta och lyssnare. KK är tillbaka. Står här med vår huvudtränare Ove Molin efter 5-0-segern i premiären mot Västerås. Ove, vilken fruktansvärd fart och frenesi vi kommer ut med. Ja, det måste jag hålla med om. Vi var många av killarna som tog det till sig direkt här. Inramningen i NKT idag är ju magiskt bra. Det är, eller magiskt som det heter här. Och det var ett helium i benen på våra killar. De flög ju fram tycker jag, och det är många som gör det otroligt bra. Vi har jobbat hårt med den här gruppen att de ska trivas, och det tycker jag verkligen att vi ser. En match spelad och den är väldigt, väldigt nöjd med. Så att, en spelad, 51 och spelad. Sen är jag faktiskt imponerad av när man leder här med 3-0, 4-0. Det vet ju du också att det är svåra siffror i hockey. Det är lätt att gå ner sig för man invaggas i falsk säkerhet. Men... Ja, så är det ju. Men jag kan tycka också, vi pratar om det här inne i att vi gör otroligt mycket saker idag som är bra. Men vi har saker att jobba på också. Men det är lätt hänt när man leder med de här siffrorna att man fuskar lite grann vid linjer och så vidare, men i det stora hela tycker jag liksom inte att vi gjorde det, vi höll det upp ändå. Ja, det, så är det. Nu tittar jag med tränarögon och det tar ingenting ifrån killarna. Det är en otroligt väl genomförd match från början till slut tycker jag. Det är gilla läget ikväll, tycker om den här segern och sen börja arbeta igen. Hela laget gör en fantastisk insats. Jag måste bara säga att Robin Johansson har ju ingen lätt match, det vet vi som målvakt. Han gör det fantastiskt på det han har att göra. Ja, jag håller med. Han visar pondus hela vägen in och han visar verkligen att han inte vill släppa in puckarna. Så att, han sprider ett lugn där bak. När jag gjorde mitt inlägg inför den här matchen igår, då skrev jag att de här killarna är värda, eller är beredda att sälja sin egen mor för att vinna nästa närkamp. Och jag tycker att det är lite den mentaliteten som visades idag också. Ja, men så är det ju. Killarna har verkligen fått in en härlig stämning och spelar hockey för varandra. Ove, vi njuter av den här segern, men redan imorgon måste vi sen börja ladda om. Tingsryd borta, ett riktigt hockeyderby, folkfest. Det känns väl rätt trevligt? Absolut, det kan inte bli en bättre match. Vi får gratis tändvätska. Om vi inte hade det tillräckligt idag, så det är klart att den här matchen som kommer är ju minst lika rolig att spela. Ove, tacka så jättemycket för ikväll. Så ser vi fram mot söndagen, hockeyfest. Det gör vi. Ha det gott. Tack, tack.